morgon på er allihopa och varmt välkomna till Mitt kök. Idag är det faktiskt ni tittare som står i fokus. Vi behandlar nämligen en tittarfråga. Jajamensan, det är Renata från Halmstad som har hört av sig och vill ha tips på en lyxig men ändå sådär väldigt enkel fiskrätt. Det är det klassiska. Det ska vara lyxigt men ändå enkelt. Mm. Och det ska vi bjuda på. Det blir nämligen torsk som vi ska tillaga i en panna och göra en god vitvinsås som vi kokar direkt på fisken. Det kanske inte är så vanligt, utan det gäller att vara lite snabb i själva matlagningen och förbereda noggrant. Mm. Och till det så blir det snabbpicklade morötter. Och det är det som vi ska börja med. Mm. Jag ska ta skal och morötter. Jag slänger ner potatisen i vatten, ska vi börja koka den och sen ska vi börja strimla purjolöken. Ja, men det är bara en vanlig potatisskalare för att skära morötterna i tunna, tunna, långa remser. För nu ska vi bara snabbpickla dem till den här rätten. Och vi har kokat upp en 1-2-3-lag och så får de här bara sänkas ner i lagen och svalna där. Så att de ska vara kvar lite krisp, men ändå liksom ha den härliga syren från ättikan. En 1-2-3-lag är alltså en klassisk inläggningslag som består av en del ättika, två delar socker och tre delar vatten. Och att pickla, att lägga in, det gör man ju normalt sett för att bevara saker och ting. Det kan också vara tillagat, till exempel sill. Men grönsaker picklas ju ofta för att det är sätt att bevara dem efter skördeperioden. Konservera. Sen kan man ju variera där lite grann. Jag tycker det är ganska roligt. 1-2-3 är ju den klassiska ursprunget egentligen. Men ju mindre vatten man tar, desto tätare blir ju själva syran. Ibland till och med faktiskt brukar jag ta 1-2-2 för att få en lite mer distinkt smak. Och det framförallt passar ju bra när man väl ska göra det kanske så här snabbt som vi gör idag. Exakt. Eller om man ska göra någonting, en råvara som kanske behöver den här extra lilla skjutsen. Liksom. Och det är just det som det här morötterna tillför i den här rätten. Vi kommer ha en härlig fisk med den här vittvinsåsen. Vi kommer ha kokt potatis till. Och sen kommer de här morötterna. De kommer ge lite krisp och framförallt den här syran från ättikan. Supergott och enkelt att bara lyfta en rätt på. Jag ska fortsätta med fisken och den ska vi bara vända i lite mjöl som vi har smaksatt med salt. Och sen ska vi bara fräsa runt fisken i smör, alltså inte genom färg. För ger vi färg till fisken så kommer såsen bli lite brun och det vill vi inte. Sen så fort den har bara förslutits lite snabbt så ska vi tillsätta purjolök och bara fräsa ur den lite kort och så i med vin. Och sen är nästan såsen klar, så ska vi bara grädden koka in. De här morotsskivorna är så otroligt tunna så att de kommer bli klara väldigt snabbt. Så att nu låter vi lagen som har kokat upp så att sockret har löst sig. Svalna lite så att den blir nästan ljummen och sen går morötterna i och får ligga där och svalna. Då är det dags att vända torsken, den har fått precis den ytan vi vill ha. Och nu så släpper mjölet ut i smöret så kommer det reda av såsen på ett härligt sätt. Idag har vi valt vanlig torskfilé och jag tycker jag rekommenderar en vit fisk till den här rätten. Purjolöken har gått i, vinet har gått i och nu är det viktigt att låta det koka upp ordentligt så man blir av med den här lite metalliska, fräna alkoholsmaken. På med grädde och sen är det bara att koka upp och smaka av. Mm. Lite salt ska vi bara i. Mm. Det är det. Och sen ska jag hacka lite dill och persilja som vi toppar hela med rivet citronskal. Det här är superhärligt. Ja, och så enkelt, så här enkelt kan det vara att laga riktigt god mat. Så där, då var allt färdigt. Supersnabbt tillagad torsk i sin egen sås. Vilket blir en fantastiskt god vitvinsås tillsammans med lite purjolök, goda örter, lite citronskal och sen de picklade morötterna till. Ja, och det här är så otroligt vackert. Det är bara att ställa fram den här och så är kvällen redan. Nu hoppas jag att Renata Halmstad och alla ni andra kommer ha mycket glädje av den här rätten. För det är en riktig höjdare. Ha nu fortsatt trevlig helg. Adjökens!